Världens största passagerarplan, Airbus A380, tvingades nödlanda i Singapore på torsdagsmorgonen. Planet var på väg till Sydney när en motor plötsligt exploderade. Ombord fanns 459 passagerare. En av dem var svenska Stefan som filmade inifrån planet. Han hörde en jättesmäll och när han tittade ut genom fönstret såg han ett stort hål i vänster vinge. Piloten gjorde sitt bästa för att lugna passagerarna samtidigt som han vände tillbaka för att nödlanda på Changi-flygplatsen i Singapore. På väg ner regnade det metallskärvor från planet och när det nådde marken brann planet på undersidan. Det omringades av brandbilar och alla passagerare kunde snabbt evakueras. Varför motorn exploderade är ännu oklart. Det saknades 2 kvadratmeter plåt vid bakdelen på motorn där jetströmmen blåser ut. Det australiska flygbolaget Qantas Airways stoppar tills vidare alla flygningar med A380.